Och det är helt rätt. Man vill ju fasen inte bli ljugen för. Man vill inte bli lurad. Hej, Oskar. Tja, hur är du? Hur är läget? Ja. Det är bra. Vad handlar det om? Är det här? Du vill ha fakta på bordet? Ja. Så Don't Lie to Me, det handlar om klimatet. Och det är mer så här... Det handlar om alla lögner som är sagda av politiker och companies som säger sugarcoatar allting och ser... Och säger liksom det är bättre än vad det egentligen är. Mm. Och låten som jag innan spelade, We March, det är mer vad man måste göra. Ja. Så men, var det liksom klimatengagemanget som fick dig in i musiken eller var det tvärtom, Oskar? Nej, det var faktiskt att... hur jag började skriva om klimat var att jag såg Greta Thunberg sitta framför riksdagen. Mm. Och jag blev så inspirerad av det och då började jag liksom säga, okej, vad är det som faktiskt händer? Och så... börja liksom veta vad som händer med klimatet. Och då tänkte jag bara så här, okej, jag som musiker och artist, hur kan jag liksom sprida awareness på detta? Så då skrev jag We March. Och nu med det som händer med COP26, som många tycker var en stor disappointment, så skrev jag Don't Lie to Me för att liksom väcka liksom alla lögner som håller på att säga sig hela tiden. Och det här engagemanget som du delar med Greta Thunberg till exempel, det... Du har ju fört er samman också. Du har ju träffat Greta. Yes. Hur har det varit då? Ja, det var ju roligt för att vi var på samma strejk. Och jag strejkade för klimatet på fredagen med Fridays for Future. Och ja, vi bara pratade mycket om klimatet. Och ja, alltså, hon är en väldigt trevlig person. Mm. Vad har du fått för reaktioner då på den här låten Don't Lie to Me? Ja, alltså den är inte släppt än, men för dem jag liksom... delat låten med bara så här, hey, what do you think of this song? Och ja, just nu har det varit väldigt positivt och folk tycker om den. Så jag hoppas att fler tycker om den nu när den släpps på fredag, som är helt sjukt. Men du Oskar, musiken då? Det har du hållit på med jättelänge, sen du var bara 6 år. 5 och ett halvt började jag liksom spela piano. Så ja, ungefär 6. Men jag blev artist 2019, det då släppte Losing You med Universal. Så det var... coolt. Och sen har jag varit artist, musiker sen, ja, alltså professionellt sen 2019, som har varit helt amazing. Ja, det är inte bara coolt, det är supercoolt. Du blev ju den yngsta artisten någonsin att signa med ett så stort skivbolag. Ja. Men du har lämnat. Varför det? Ja, alltså det är så här att varför jag är så här nu independent var för att att jag vill bara göra min grej. Och Universal, det var så himla coolt att vara med dem och jag lärde mig så mycket, så tack igen. Jag ville bara göra min egen grej och nu känner jag att jag har liksom full kontroll över min musik. För när jag kom in så kunde jag typ nästan inte skriva något. Men nu kan jag skriva allting nästan och jag har träffat så coola människor som Kristoffer Grisela och Isa Tengblad som är med i bandet och spelade. Nu Don't Lie to Me och We March, så... ja, så jag vill bara köra min egen grej. Just det, men hänger det ihop där, engagemanget liksom, och att du ville vara independent? Ja, det var mer bara att jag ville liksom kunna göra min egen grej. Och, ja. Vad ska du ta vägen där, tror du? Du går i 8:an nu, va? Funkar det med artisteriet och skolan? Hur hinner du med allt? Som till exempel om man tar tåg och sånt så brukar jag plugga på tågen och göra mina läxor och... plugga för prov och sånt. Och jag jobbar bara på skolorna. Så det funkar jättebra faktiskt. Många frågar bara, hur går det med skolan? Det går jättebra. Det går jättebra. Mm. Du struntar inte i den? Nej. Det är viktigt för att liksom... Annars förstår man ju inte om man blir lied to. Ja, exakt. Man måste ha skallen med sig. Ja. Vad bra. Och på lite längre sikt, hur ser du ditt artistliv då? Just nu, Don't Lie to Me, som jag släpper imorgon, det är då första av 5 låtar, eller 5 tracks, för en EP som kallas för 13. Och det är typ som en reflektion av liv som 13-åring, för nu är jag 14. Så den släpps då imorgon och resten släpps liksom under vägen innan sommaren, så allting kommer vara ute vid sommaren. Mm. Så du gör en Adele där, kan man säga, att EP:n heter Olden. Jag har inte tänkt på det, för det stavas lite, det är inte numret utan det är 13 och så är det T1 och E1 13, så det är lite annorlunda stavat, men ja, man kan säga så. Försök inte kopiera, men jag har aldrig tänkt på det sättet. Hur gammal var du när du kunde ta barré-ackord för första gången?
Okej, så jag började med gitarr när jag var ungefär 6 år kall. Så jag tror jag var du måste... 6 år när du började sex med gitarr? Gitarr när jag började men med då grejer du inte bara en kord? Nej, då var det sådana vanliga standard chords. Ja, de var ju bra, men när jag tog min första började jag kord. Jag tror det var när jag var 8. Så tog jag med B-moll. 8, det är väldigt bra. Enkelt, det är så här. Mm. Och nu tar jag det hela tiden. Det är då man kan... jag såg det. Ja. Då är man ju rockig på riktigt. Ja, men det låter bra. Men du, Oskar, det här med att stå på scen och framträda, det märks ju på dig, hela dig, att du älskar att framträda och också påverka folks känslor. Ska vi titta på ett klipp här när du var med på Allsång på Skansen? Ah, okej. Okay. Ja, sure. Du rörde ju Lasse till tårar där. Ja, jag tänkte inte det. För jag skulle vara med på Allsång på Skansen och jag bara så, oh my god, detta är amazing. Sen så bara så här, då SVT bara så här. Lasse kommer. Vi vill göra en hyllning för honom. Kan du sjunga den här låten? Så jag bara, okej, sure. Så lärde jag mig den. Och jag tänkte inte alls att detta skulle hända. Så jag bara, oh. Sorry. men det var jätteroligt att sjunga och få liksom the crowd engaged. Och ja, jag tror det är liksom... Ja, det var stor moment för mig då i 2019. Det var crazy. För jag spelade först Losing You, sen gjorde jag då Allsång. Och sen gjorde jag den här låten. Och det var bara crazy för mig då. Så jag är väldigt tacksam för det. Hela det här liksom artisteriet, alltså kändiskapet och det. Jag tycker om det att bli... För du blir igenkänd. När du ser ut som du gör nu här i studion. ja, alltså jag skulle inte säga att jag är känd på något sätt. Men ja, alltså det är roligt att folk får liksom höra ens musik och liksom gilla det. Och gilla att man tycker om det. Och det betyder mycket för det betyder att folk liksom gives attention. Och ja, det var så snällt av folk. Och det är jag väldigt tacksam för att folk... För jag tänkte om det var skönt nu när ni var uppe och åkte skidor med familjen, ja! När du inte blev igenkänd, när du hade hjälm och... Ja, man hade hjälm och sånt. Så där, det var lite svårare att se på Oskar. Ja, det jag åker skidor. Men ja, det är jätteroligt. Man blir inte igenkänd sådär. Men det enda folk kanske ser är håret, för håret stickte ut. För jag, innan var det jättelångt så jag trimmade lite, men... det var roligt. Så du klämde in lite skidåkning också? Ja. På toppen jag, av det här? Ja, hur länge har jag åkt skidor? Inte så. Jo, jag har åkt skidor länge. Ja, det har jag. Men ja, det är roligt att åka skidor. Men det är mer som liksom så här, inte hobby, men liksom... Ja, det är typ en av de sporten jag är bra på. Jag är inte bra på fotboll, jag är inte bra på basket, eller ish. Men jag är inte bra på liksom de normala sporter som man kanske spelar i Sverige. Definitivt inte som man spelar i England, för där spelar man mycket fotboll. Så jag är inte bra på det. Men ja, det är roligt. Nej, och man behöver ju inte vara bäst på allt heller. Vad växte du upp med? Var det mycket musik i din barndom? Var det mycket litteratur? Det var inte mycket litteratur, men det var mycket musik. Men kanske inte på sätt som man tänker. För mina föräldrar är inte musiker. Men min mammas morfar, han var en riktigt bra trummis. Mm. Som var med i en jättestort svenskt band. Jag kommer inte ihåg vad det var, men det var typ så här på 1930-talet. Så det var coolt. Fun fact. Det har bara varit mycket musik genom att jag till exempel pappa. Han liksom spelade alltid mycket så här Guns N' Roses, Queen, Van Halen. Och sen har han också spelat... Bra typ så här, start. Ja, jag gillar fortfarande rock. Det är så himla coolt. Och sen så, när jag blir äldre så börjar jag liksom bara säga, okej, så vem är det här? Okej, så detta är... Ah, så detta är Alec Benjamin, så det här är Nirvana. Så började jag hitta lite grejer själv på grund av det. Men det har alltid liksom varit ljud i huset. Jag har aldrig kunnat tro att jag hade gjort musik om jag inte hade varit exposed liksom till exempel Queen och sånt. 24-7. Liksom. Jättekul att ha det här, Oskar. Ja, verkligen. Det ska bli kul att följa dig också. Ja, tack så jättemycket. Lycka till med EP:n. Ja, tack så mycket.